Tjena, Jocke och Björn här. Idag ska vi prata om Azure, men inte vilket Azure som helst, utan Azure. Ja! Ja, det är så här att på Ignite så var en av de stora sakerna man pratade om och lanserade som var lite big happening, keynote och allt så här, Azure Arc. Ja. Och då satt jag och tänkte så här, äntligen, jag fattar precis. Och nu ljuger jag lite. För jag förstod inte alls. Nej. Men som tur är så har jag smarta kollegor. Björn, Azure Arc. Ja. Jag tror att jag förstår vad det är och varför det är så bra. Varför alla pratar om det. Men förklara. Vad är Azure Arc? Arc är väl bryggan mellan det du har, dina resurser du har överallt. Så tanken är att du har, det här är än så länge väldigt tidigt, ska vi börja med att säga, i själva utvecklingscykeln. Men tanken är att du ska ha en och samma plattform där du kan administrera dina resurser som finns i molnet. Då har du Azure-portalen. Men från det stället ska du även kunna hantera de sakerna som du har i ditt eget datacenter. Om du har ett sånt på traditionell hårdvara. Eller kanske om du har saker och ting stående på en Azure Stack Hub. Eller om du har saker stående på andra cloud-leverantörer. Du ska även kunna göra sådana saker som policies. Så att du kan kunna säga att de här policyerna vill jag ska gälla, och då ska de gälla oavsett vilken plattform du ligger på. Så att du ska kunna slå på Azure policies, så du slår på alla dina resurser du har i Azure, men även på ditt on-premises. Tidigare var man tvungen att gå in i alla olika miljöer och styra det här lite separat. Ja. Men hur gör man det? Jag förstår att har man alla policies i olika Azure-regioner och sådana saker så styr man det på ett och samma ställe. Fine. Och jag kan även förstå Azure Stack, så därför det är någon slags koppling. Men om jag har i mitt on-prem datacenter, jag har en massa VM:ar som kör på ett vCenter. Det går också alltså? Ja. Du kan alltså använda det här för att använda ARM-templates och liknande för att provisionera upp miljöer även i din. Och då använder man sig av agenter då på något sätt? Ja, för att kunna skjuta upp policies och liknande på dina traditionella VM:ar, då använder du agenter på dem. Så man installerar agenter på dem, och sen så, det som finns idag är för att hantera policies och virtuella maskiner. Virtuella maskiner? Ja, så då kan du skjuta på agenter, eller lägga på agenter på dem, och då kan du hantera dem oavsett var de ligger någonstans. Just det. Men det var inte bara virtuella maskiner, utan man pratade även om ett par andra typer av laster också, va? Ja, det finns i beta eller public preview eller private preview i vissa fall. Det kommer snart läge. Ja, precis. Precis, det kommer snart. Cloud kallar vi det. Ja. Och då har du för Kubernetes. Ja. Så att du kan, och där ska sägas att Kubernetes kommer vara jätteviktig, för det är den som sedan används för att bygga andra tjänster ovanpå. Och det är containrar, det vi pratar om, container och Kubernetes. Ja, precis. Det är Google. Containerorkestrering. Ja, och skedulering och sådana saker. Så det är den som Google har använt och byggt upp för länge sedan. Och den har liksom blivit de facto standard, ska sägas, idag. Ja. Så den används överallt, och då kan du få, i Azure så har du Azure Container Services, eller Kubernetes Services heter den, alltså AKS. Och den används och även kunna skjuta in på din traditionella miljö. Sen så har du Azure Data Services, som då är nästa grej på det här. Så du har virtuella maskiner och policies, sen har du Kubernetes, och sen så har du Azure Data Services. Azure Data Services är att du kan provisionera en Azure Managed Instance i din traditionella datacenter. Eller för den delen om du vill skjuta upp den i Amazon. Så körde vi en demo, eller vi körde inte en demo, de körde en demo. Och faktiskt drog igång en Azure Managed Instance på Amazon i deras cloud. Just det. Och då får du en Azure SQL motsvarande liggande. Så går du in och skriver select at that version för att få ut vad det är för version på den. As you should. Så får du inte ut SQL 2019, utan det står Azure SQL. Cool. Så det, och så betyder det också det är always. Så det är egentligen, om man ska sammanfatta det här, och så är det ett ställe för att hantera hela liksom, befolkningen av laster och allting så här på ett ställe. Ja, skulle man kunna säga att det är lite som Noahs Ark? Men om man tänker från det andra perspektivet, ett ställe och hantera alla arter. Ja, du skulle också kunna se som att det här är sättet man tänker sig att man pratar om den här hybrid cloud, många clouds och grejer. Just det. Det har jag hört talas om. Ja, där är väl Microsofts inspel för att hantera alltihopa, oavsett om du köper deras cloudtjänster eller har egna saker eller köper någon annans cloudtjänst.
Sen så blir det alltid en minsta gemensamma nämnare när du kör en sån här saker. Men eftersom de flesta pratar ARM eller PowerShell så... Det känns som att vi har anledning att återkomma till det här ganska många gånger. Ja, och det här är väldigt mycket på början just nu. Men det var också fanns en hel del sessioner va? Runt det här. Det fanns jättemånga sessioner där. Så de tänker att vi länkar in ja. här? Ja, där eller vart nu länken hamnar. Wherever. Ja, precis. Ja. Men vi lägger med lite länkar till material så man kan läsa mer om det här. Och så lär vi säkert återkomma. Ja. Och vill man veta ännu mer så är det bara ringa. Ja. Alltså... och Björn kan allt. Ja, precis. Och det finns även private previews om du vill köra Windows Virtual Desktop och liknande på de här grejerna. Cool. Så att det finns... Det här är en jätteny stor plattform för dem. Liksom. Det här är jättesatsning. The big thing. Ja, det är det. Coolt. Men du, då tycker jag att nu förstår jag det här klockrent. Nu ska jag bara starta med det, så är det klart. Ja, precis. Eller börja titta på filmerna. Några stycken har. Ja, så kan vi också. Ja, så kan vi göra. Tack. Tack själv. Hej! Hej då!